Fiat no Shuge, lös först ut y ur den första ekvationen, sedan in uttrycket för y i den andra ekvationen. Lös därefter ekvationssystemet. Så vi är ganska tvungna att använda först den första ekvationen. Ser här. Vi är ganska tvungna att använda den innan vi kunde använda den andra. Så har vi tvåan där. Så vi skulle lösa ut y. Så har vi ettan där. Jag skriver ettan där. Vi har positiv x där. Positiv x där också. Så har vi y är lika med. Vad blir det? 1 plus x blev det. Den här blir 0. När vi är klart med den. När vi är klart med den så använder vi tvåan. Ser det. Här löser i den andra ekvationen. Lös därefter. Okej. Okay? Då sätter vi in y nu då. I värde. Så vi har 2x plus y är lika med 13. Här är 2x plus y är. Vi skriver så här. 1 plus x är lika med 13. Alltså den hela den där är y. Den, y. Här är 2x plus 1 plus x är lika med 13. Så har vi 3x. Jag tar minus 1 där direkt nu. Minus 1 där. Är lika med, den här blir 0. Är lika med 12. Dividera med 3. Dividera med 3. Så x, jag skriver här direkt. Skriver här. X är lika med 4. Sen löser vi y. Här har vi ettan. Har vi ettan där. Y är lika med 1 plus x. Jag har använt 2 senast så växlar jag upp till ettan. Men det är ingen betydelse som sagt. Då har vi 1. Vad blir det? Y är lika med 1 plus x. X är 4. Så 1 plus 4 är lika med. Då måste vi göra y är lika med 5. Så har vi y är lika med 5. Skulle vi lösa ut y i första nu då? Här är första. Andra. Vi skulle lösa ut y den. Här har vi. Om jag har plus y där nu då. Plus y. Plus y. Då har jag 0 där. Så har jag bara 2x plus 5 är lika med y. Så har jag löst det där redan. Det här är ettan. Och där ska vi använda tvåan. Sätta in. Så 3y minus x är lika med 25. Y är hela den där. Så har jag 3. Multiplicera med y som är 2x plus 5. Minus x. Här har vi minus x också där. Är lika med 25. Nu ska vi multiplicera in allting. Den till den. Och den till den också. Här har vi 6x plus 15. Minus x. Är lika med 25. Minus 15 där. Jag vill inte ha 15 där. Minus 15. Här har vi 6 minus 1 och det är 5. X. Så har vi 10 där. Där har vi dividerat med 5. Oj, förlåt. 5 ska det vara. Ni måste se. Så har jag skriver här nu då. X är lika med 2. Så den här är 1 och den här är 2. När man har använt den nu, så ingen betydelse som sagt, men jag vill använda ettan ändå. Ettan som är löst ut, där som vi har löst ut. Y är lika med 2x plus 5. Så y, alltså 2, multiplicerar med 2 plus 5.
Det är 2 gånger 2 är 4 plus 5 är 9. Alltså y är lika med 9.